Watch me roll like 5 3s 6s. Oof, etta, oof. Okay. Number fem, one. 5 6 7, 5 6 7. Okay. Ska vi ha en regel att man måste ja, alltid gå? Ja, vad fan. En jävla pussy freet här. Yep. And then the bots like waiting on kicking people. Wow. Yes. Anyone who doesn't walk gets kicked out of the game. Yeah, no skipping your turn. Yeah, exactly. No. This is shit. At. Ooh. Fuck. Ooh. Reinforcement. No. Yes. Good. Da. Two. Ooh. Ooh. The number one. Can't bring out a new guy? No, you need a six in this game for some reason. Oh. I've been so lucky like entire game. Wow. Du kunde kicka ett gul. Nej. Jag har ingenting emot gud just nu. Vem är unknown? Vem då? Det är en som är unknown. Botten? Men botten sitter på andra sidan. Jag har ingen som är unknown. Vad menar du? Men det är blå som är unknown. Du behöver röra dig! Blå är Greta. Ja. Yeah. Brun är botten. En bajs. Bajs. En bajsbott. Oh. Och kom ihåg, ifall ni inte går fram så är det kickade. Det är mun. Det här är... No! No! Ah. No! No! Yeah. I mean, oh no, chasing David, me down no, like a rabid dog. Sex. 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 Lots of sex. Do you even know what that is? I don't. I only know it from my parents. My arm hurts I because... I heard it on the TV. I've been using my fingers a lot lately. Oh shit, the bot. The prut bot. Oh no. I am cursed. Ja, men kom igen. I am the curse. Juan. Wow, ni... There, everyone is just in Brown's corner right there. Yeah. Can I borrow a six? Boss, please! No. Please, I don't know what the six is. He died. Please. No, oh, he did. No! He trust did. Me, I'm a Discord mod. No! Ooh, number two again. Number uno. Uno. Number uno. Number uno. Ooh. Number three. My anger. I didn't mean to. It was all I had.
please have mercy. No. This is so bad. Gotta run away. Time to run away. Nah. No one. Oh my god, no! If Fred gets a one, I'm gonna be pissed. I'm scared. I'm scared. Oh, they were bot this. Oh. I'm scared. Sex on Netta Soker Pontus. Yep. Nej, det är jag. Nej, det är jag. Oh. För jag är just utanför... Aj, sin... Flygplan. GZ. What? Du. Du-dun. Hex. Nej! It was not Hex, it was Snex. It was Snex. Så jävla många ettor i rak. Mm. No. Nej! What the fuck? Did you see that shit? It was the English motion. I'm gonna die. I can't leave my base. Get sent to the Shadow Realm. What are the cards? Oh wait. Yes, yes. Så hamnade där ändå, jag ville inte gå dit. Men kom assist. Kan jag få en sexa någon jävla fucking gång? Du får vänta. What will Jimmy do? I will arrest your ass. Sex. Ett. Det är lugnt, han hade inte kommit långt ändå. Han hade inte kommit långt. Yes! Now it's time to kill Blue. Rigged game. Oh, yes. Oh. Rigged. Jimmy. Kolla den Jimmy som sitter och fuskar. Jag sitter med EXE. Han bara, jag ska bara installera spelet. Så är det egentligen EXE. Jag vet inte ens vad du pratar om. Kolla, jag får bara ettor. Legit bara ettor hela tiden. Vänta, när fan är min tur? Aldrig fattar du väl? Vadå tur? Wow! Atte, du är en pojke. Kolla, ett är en riggat. Shit. Hacks. It's snacks. Snacks. Hacks. There can be only one. Not one.
He said I was stupid. Also, what remind you that? Rude. Rude. You can't do ones that you don't move your piece. But after that, you're gonna get removed from the game. If you do like ones off accident, that's fine. But like, shit, speedy dude, also. Ja, verkligen. Jag skulle också vilja ha lite sex över där. Who dares killing me? Ooh. I'm in a hot pursuit, the suspect is fleeing. I request backup. Oh no! Fan vad rude, alltså du kunde gått vidare. Det är inte lika roligt. Det måste vara lite konflikt här också, i den här draman. Skaka rumpan, Hannibal, skaka rumpan. This is like a drama, crime drama or something. Vad fan så jävla brun för? Jävla bort jävla, vad fan så brun för? Din röv är brun. Nej men botten är brun, botten är brun. Jimmy, I propose yes, an alliance. I'm safe. Jimmy, I propose an alliance. Nej. Fusk! Vad? Sitta fuskar din hora! Fucking cheater. Riggat. Jag kan inte fuska. What the fuck riggat, is this rig? Riggat. This fucking rig. The game was rigged from the start. Riggat. Du har fortfarande sorry inte tagit mitt rekord. Sorry to end up this way, kid. But the game was rigged from the start. I didn't roll a one. What? Men han är bara... Damn it! Oh, love you. Stop it. Nej! Insta. Insta. Sweet revenge. Jimmy, du suger. Du skulle inte gjort det. Hade ju... Ja, men jag hade ingen val. Okej, men jag tror för the memes. Vi måste köra. Så är du fast. Da. Vad sa du? Nej! Jävla rasse! Jävla rasse! Jag ska skicka mina kusiner på dig, man! På dig, fan! Jävla rasse! I mean... Jag ska skicka mina kusiner på dig. Kusiner på dig, fan. You like attacking cops, huh? That was like an insta roll. 6. Good enough. Jag vet vad vi kan spela efter det här. Vadå? Vänta, You asshole. You asshole. I'm in a precarious spot here. The second time that damn robot sent me back. Game of Life! We can play Game of Life after this. Yeah. I don't
Men vi går bara 24 på det. Men Game of Life har ju inga konsekvenser. Jo, det har det. Ifall det är fel. Jo, det har det. Hur gör det? Jag har ju kört det hur många gånger man som helst. Man blir hemlös. Du blir hemlos. Jaha, men det är jag van vid. Men det är inget straff. Oh my god, this fucking bot is playing with me. Men de har uppdaterat spelet. Så om ifall man förlorar... om man gör någonting fel så blir man skjuten, eller? Nej, du får inte det. Det får du väl se! Eller du vet inte det. Det är tur. Men vad fan är det här? Vi spelar Game of Life. Fucking robot. I was so close. We can roll more. I was right there. David, då har vi Game of Life också. Ja. Nej, det är jättenått. Låt Lullaby spela det. Nej, he meant like on my account. Jag kan gifta dig till henne ifall det är okej. Ja, men vi kör någonting vi alla kan göra istället. Nej, men jag kan gifta dig till henne. Ja, men vi är fem. Mm, liksom... Is there really only four players? Yeah, just it's only four players. Yeah. Pummel party would be more fun. If you want. Ah, what was that again? I don't know. Men kan vi spela en runda utav The Game of Life? Kan du spela en runda? Vi kan köra en runda sen typ om någon drar. Ja, men liksom, nej, men liksom en innan. No, I'm being bullied. Vadå, du blir bullied? Ja då. Jag giftade till alla. Jag har inte fått in en enda än. Okej, om jag vinner den här... Why you bullied? Om jag vinner den här så spelar vi Game of Life. Nah, it's gonna go, it's just gonna take a little while. Oh, she didn't see it. Vi borde ha den som vinner för att bestämma nästa game. Det blir... Ja, botten kan vinna också. Ja, men om botten blir det så kör vi igen. Nej, får se. Men jag håller med. Den som vinner bestämmer nästa game. The one that wins decides next game. Vad fan måste jag... Do you wanna play some adventure quest? Bookworm adventure. Adventure quest. Now that's a game. Old school RuneScape. I already played that. Unironically. I'm playing it right now. These hobos are playing that dog shit game. Jimmy the Fuskar. I'm gonna decide a game, and it will be that you will eat my ass. Whenever someone says eat my ass, I always take it literally. You always get hungry. you get all hungry. I always take it literally in my mind, so I'm just imagining him with like a glass of red wine and just... So knife and a fork and did. Oh my god. Here goes nothing. Take that, you stupid fucking bot. Piece of shit. No, I'm gonna be the one that's gonna win this. Tror Jimmy vinner. I am the one that's gonna win this. These? No, you don't have the wind. Vin Diesel. Give me a six. Vin this landing. Give me a six for the memes. Jag spelar bara när du får nätterna. Oh.
Du bara försöker få turen på din sida. That will be your downfall. Kolla, nu får du ettor hela tiden. Evidently, it is. Kolla den där Jimmy, alltså. Kolla den där Jimmy. Ja, han bara flyger fram. Oh! Give me a 6 for the memes. Sen kommer jag få 10 stycken 6 när jag tar ut det i matte. Shit. You will now be cursed waiting on that one. Probably, yeah. Jimmy bara speed up där. Ja, jag måste vinna så att jag kan, så ni kan äta upp min röv. Eller? Vad? Oj, oj, oj. Du kan inte gå in. Kill him. Kill him. Do it. Okej då. Jag känner en 3 om inte du kommer in i matte. I took my chances. Nej, vad tur. Matte. Uh-oh. What? Oh my fucking god! Jesus! So, oh my god! Nah, I've been trying to be quiet. I need to be more quiet. Oj, måste springa om nu, Pontus. Kommer du ihåg den där gången? Fan vad höga rolls. Men vi säger att jag har 2 in nu. Nice rolls. Jag gillar att du inte har gått in med din en matte. Nej, men jag vet. Den har stått där så länge nu. Han bara, I want to. Jag skonar dig. Don't make me regret it. Don't worry, I'll kill Matte. Fuck. Du hade typ 3 stycken treor. Oh shit, kill him. Kill him now. Do it. Jimmy kommer inte få 6, så det är inte. Nej, han kommer inte få, han har fått för många. Jag vet hur botten funkar, den kommer inte rolla han en 6. Kolla själv. Se. Det är som bullshit. Jag hade ett litet snack med botten där. What the fuck was that explosion? I came. It sounded like someone was firing a gun outside and you're like, yeah, I just came. Jimmy! Jimmy! I live in the fucking Wild West. Jimmy's busy picking his nose. Låt, jag håller på att ta på mig själv lite. Ta dig tusken. Det tusk. Det ruski tuski. Now give me a 6. Yeah.
Picking the six, huh? Hurra. Sams. Ni måste ta ut Jimmy, han kommer vinna! Yes. Where is Jimmy? Han är ju nästa, han är ju på väg att få tre in. Mhm. Matte har också tre in. Oj, oj, oj! Alltså, herregud! Vad är det för ettor jag får? Du får mina ettor nu. Ja, nu fick jag tillbaka dem. Nu kommer du få stora rollsim. Oh! Ja. Alltså. Jag är den enda som inte har två inne. Ja. Kommer du ihåg den där gången? Tut tut tata tut. Kom igen Jimmy. Jimmy. Tvåa. Det är så gammal. Och Botte fick en sexa. Jag är fan två år gammal. Sax. Sax. Fuck off. I'm gonna hunt you all down. I your have nothing to lose. Jimmy! Jaha, men ifall jag trycker ju. Nothing is more dangerous. Nothing is more dangerous than a man that has nothing to lose. Jävla bot jävel. Another two, that's fine. I'll take another two. Alltså, är du särrig? Botten spöar mig två gånger i rad. Den är fan programmerad till att ta ut mig specifikt. Ja. Jag leder. I'm like Liam Neeson in the movie Taken. Starring Liam Neeson. Steven Seagal. Steven the Seagal. Yes. Ah. Deathloop. Ah. Kyle Katarn in the movie Death. Ooh. Yeah. Wow. I don't. No. What the fuck? Why, tre stycken i rak igen. Activate speed boost. Jesus fucking Christ, I'm rolling so low. This one. Oh! Oh, you didn't kick him! Du kunde ha dödat den! Ja. Pontus, vi är tillbaka i spelet! Ah, vänta, du var redan. Wow! That's what I get for. Jag kan vinna det. You're gonna get a 6 now. Det är bara för att alla är med i Matte. All... Matte, hur mycket payar du dem? De är paid actors. 6. I'm in hot pursuit. 3. My one goal in life is to fucking kill Jimmy. IRL. That is my singular purpose. Wow! Jimmy save me. Nej, det är Rod. Dad save me.
Jag kommer slänga ut datorn snart alltså, om jag får en till ett. Jag fick en etta. Yay! Två. Gå före mig. Den där är ändå inte värd något. Det spawnar ju den precis. Lol. Det är bara jag vill hellre bullja dig. Wow. That's what it do. Go Pontus, nej, go! Nej, du kan inte. Du kommer aldrig få in den där matten. Jag behöver fyra. Fyra. He needs to have... no, you can't jump två, over. Tre, jag behöver tre. Du tre, kan tre, inte hoppa tre, över, du kan inte hoppa över dina egna gubbar. Tre. Du behöver tre. En etta och en jag två. Jag behöver tre. Ett, två, tre. No, jag behöver tre. Eller... I am altering the deal. This was not in the plan. Jag måste gå och åka ut och... This is not what I signed up for. Dive får inte... Exakt. Ah, jag såg det där. You're not the chosen one. Så jag såg det där så gamla grovt. Du såg det... Titta, jag behöver rätta för liksom... Jävla homeboys alltså. I've been fucked like this entire game. Nej. Wait, why didn't I get this at home? Spawn ut. Det är långt ifrån där jag är dock. Jag gillar ju både Matte och Jimmy. Ni har så här en i basen som måste få en etta. Titta, jag skulle ta i den där. Give me a six. Please don't get a six, don't get a six. Wow. The wind is vending. I believe I will win this. Six. Fuck. I've been fucked this like entire game. So has wow. I. Wow. Det var jag och Pontus som inte har trin. Oh. Jag trodde du skulle vinna i början för det gick så jävla bra för dig. Ja, och sen så... hade bästa starten. Ja, jag vet. Och sen så vart jag knullad. Ja, det är helt otroligt att jag har två inne med tanke på att jag typ bara fått ett ord i hela jävla gamet. Jag har en inne. Jag vet, du har fått bättre rolls. Ja, nej det har jag inte. Jag rollar så jävla fucking pissigt. Jimmy håller på och vinner. Now it's spooky. It's spooky month. Oof. Botten efter dig. Ooh. Det är inte värt det. Någon måste gå efter Jimmy. Do it. I will spare you for now. Alltså. Inte så roligt va? Jag har fått mindre ettor än vad du någonsin. Jag jagar den. Jag håller på att jaga den. Lol. Sex.
Jag gillar hur jag och Pontus har varsitt target vi måste jaga ner. Om vi vill ha en chans att vinna. Jag måste få en hög med sexer. Ta säkert ut med nu. Oj, oj, oj. Oh my lord. Och Jimmy vinner. Finally. No, Jimmy will not win. Jimmy vinner nu. Nej, det gör han inte. Han behöver få en fyra. Han behöver få en fyra. Jimmy behöver få en fyra. Nu är det dags att börja jaga här. Oj, oj, oj. Dödan, dödan, dödan. Åh! Oh! Dödan. Nej! Min får trea nu så vinner han. Fan, Jimmy har tre efter sig nu. Fyra efter sig. Åh, oh, vad tur! Hela gamet vill ha en nu. Is it scary, Jimmy? Du behöver få trea. Det här är intens alltså. Det är som en final alltså. Behöver få en trea. I don't care what the collateral damage is. Oof. He's gonna die. He will die. Oh my god. Oh my god. You have four different people lined up to take you out. Nej, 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 nej. Oh, Bill. Ja, nej! Come on! Jimmy won! Jimmy was the chosen one. Nej, vad fan. What? Alltså, jag har varit knullad. Votten kom tvåa! Votten kom tvåa! Fan, vad enkelt, alltså. You wanna play again with five? Ah.